Okej, det första vi pratar om är att vi får kaminen levererad. Vad fan ska vi säga om det? Vi fick kaminen levererad. Ser man inte det på YouTube? YouTube. YouTube. Ja, det ser man. Men vad ska vi säga om det? Hej alla följare. Vi får kaminen levererad. Kaminen. Ska vi prata lite om hur jobbigt det var att få kaminen levererad? Det var jättejobbigt att få kaminen levererad. Varför? Tung. Vinter. Ja. Räcker inte det i rebusen? Jo. Nej, jag kan säga mer. Det var tungt och... Men det har du redan sagt. Nu har du sagt det 2 gånger bara. Okej, cut. Cut. Ja, det var jobbigt. Tungt. Nej, men så här var det. Vi fick den levererad. Den stannade ner på vägen. Ni kommer få se det i klippet. Den stannade på vägen. Den släpptes ner på vägen. Ja. Vi har alltså fått hem en kamin på 280 kilo. Var står den? Den stod här när den kom först. Ungefär där. Så har vi hållit på nu i 20 minuter och försöka dra upp kaminen med vajern på fyrhjulingen. Och så här långt har vi kommit. Ungefär 7 meter kanske. Och vi har en bit kvar. Men nu ska vi testa. Sätta upp kaminen på 2 bitar plåt. Och dra den. Vem vet? Man tar vad man har. Kaminen väger ju enligt våra anteckningar 280 kilo. På leveransen står det 400. Vi försökte med att lägga lite plåttak under. Så det skulle glida lättare. Svårare. Men nu har vi kallat på förstärkning. Ska se om förstärkningen och Danish kan slå vara kloka även ihop och få upp den här. Förstärkningen är då i form av vår granne Kim. Som i vått och torrt ställer upp och är med på våra, eller utsätts för våra dumma idéer. Herregud. Hans liv hade varit så mycket lättare om vi inte hade flyttat hit. Stackarn. Men han är snäll. Okej, nu har de fått upp kaminen framför dörren. Men nu är frågan, hur ska vi få in kaminen in i huset? Först upp i de här 3 trappstegen vi har. Och sen ska vi försöka få in kaminen i huset. Nu försöker de alltså putta pallen så nära trappan som det går för att sen dra pirran under det här. Men jag tror... hur gick det sönder? Oj, vänta. 1, 2, 3. Shit vad stark den är alltså. Kan vi inte tilta den då så att du kommer över? Jo, nu går det. Uff! Jävlar! Stopp! Så. Gick. Uff. Jag tror det är lättare. Pröv du att ta på. Ja. Okej. Oh, fuck me. Hallå, min tröja. Hänger den på tork? Jag vill att den ska hängas här uppe. Ja, vi kan hänga Jag startar en eld. Skiter vi den. Ja. Nej, jag har lagt på. Living on a lie. Jag har lagt Jag på. visste inte att det skulle bli så soligt och härligt. Nej, men det är fortfarande kallt hemma. Inom huset. Hej, stomach. Stomach. Ayanas hem.
prata med dig. Gör det. Hej. Bakom den här håriga fasaden. Bakom så har vi en ännu hårigare fasad för det beror på din pappa. Nej, but... Ja exakt, du vet att du inte kan argue. Så är du gasig eller något? Nej, du gas eller något. Du är så spänd. Ja, man blir det. Behöver du popa? Nej. Men gör det, du får inte stjäla plats från mig. Jag har popat. Leddo! Åh, min lilla pluttunge. Varför är du sötast i världen? She's living on a lie. Okej. Ja, vad ska jag säga mer? Då riktar vi kameran ner mot Danny. Hej korven. Bra lady. Efter att vi släpat in kaminen, eller du släpat in kaminen. Jag släppte faktiskt kameran och hjälpte till lite, det syns inte. Nej, för du filmar ju. Så om du släpper den så syns det inte. Sluta vara så dryg. Men Du vi kan kan. bara vi försöker vara hjälplig. Du kan bättre. Okej, cut. Take two. Take two. Ja, nu ska vi berätta att vi har byggt en fire pit. Han. Vi ska berätta att vi har byggt en fire pit. Vi har byggt en fire pit. Next point. Så helt jag. Är det så här du var i grupparbeten också i skolan? Nej, jag är den som gjorde allting. Ja, det tror jag. Så jag litar inte på andra. Men jag tror att du först drev med alla. Så här, var skojaren. Och sen ansträngde du Det dig. värsta. Ja. Du var ju på gympan. Gympan. När det är i slutet så ska du så avslappningsövningar. Du ligger på den madrassen. Som luktar typ tåsvett. Usch ja. Om man ens fick ligga på madrass. På det där gummigolvet som har typ linjer för alla sporter i världen. Ja, och märken från alla skor. Ja, för man får bara vita sulor typ. Alltså det fattade jag aldrig som grej för övrigt. För jag hade ju aldrig gympaskor bara för inomhusbruk. Jag hade inte mag att be mina föräldrar köpa sådana heller. Nej. Du sköljer av dina utomhusskor. Ja, det var man gjorde. Sen när jag började tjäna pengar, då var det en av de sakerna jag unnade mig. Ja, men gymskor då som jag i princip inte använde utomhus. För att jag aldrig haft så separata skor förut. Ja, vad skulle jag berätta? Gympan. Avslappningsövningar. Man ligger där på rygg. Och gympaläraren säger: känn hur du slappnar av i tårna med varje andning. Alltså då. Och alla med ADHD bara spänner sig Men hårdare. alltså hur kan man känna att man slappnar av i tårna? När man ligger still liksom. Jag förstår att det är svårt. Ja, men det, alltså, bara... Jag kan uppskatta sådana. Ja, nej, då brast det för mig. Ja. ADHD I would say. Ja, jo, men... En annan kan ju liksom Eller bara rimlighet liksom. Men ska man kräva av så här pre-teens och 10-12-åringar att göra avslappningsövningar i tårna? Kan man inte bara få vara liksom? Jo, du får vara. Här får du vara. Det känns som en där grej. Om jag var gympalärare så hade jag gjort så grej. För jag vet inte vad jag ska göra de sista 10 minuterna. Frilek. Vi bara gör en avslappningsövning så de får lite tystnad också. Tack. Det är det vitala. Vi har ju försökt hålla oss till prioriteringarna i huset. Jaha, Gymmet. we go serious now. Ja. Gymmet. Sovrummet. Vardagsrummet. Varför så fördröjning? Kaminen. Jag är gravid, jag är trög. Sen då? Du är 2 hjärnor nu. Sant. Kommer någon snuskig och säger: det har män också. Tyst. Ja. Uff. När muraren var här så bankade vi ner massa gamla tegelstenar. Och de ville du använda till en fire pit. Vilket vi gjorde. Vilket Så vi har gjort en fire pit sammanfattningsvis. Yeah. Så Eller? Are we living on a lie? I've been running out. Ja, men ta med den där mackapären så filmar vi the fire pit. Nu ska vi gjuta. Nu ska vi mura. Danish har fått MVG i geometri om det är någon som undrar. Okej, så det här är alla våra gamla tegelstenar som vi hade i murstocken där uppe. Det är några nya vi har hittat som du sa förmodligen är lite större.
Här har vi skönheten som vi har murat. Nej, här. Filma hit. Det är här jag är. Jag hängde inte med. Men nu förstod jag. Ja, jättefin. Vad tycker du? Nöjd. Nöjd. Är det klart? Så ska vi sätta ut såna här oljetrummor med lite sits på. Så man kan sitta där. Okej. Okej. Är det klipp nu? Kan du klippa? Vad sa du? Vi ska gå in och filma bordet. Ytterligare ett intro. Men du har krigat på bra med det här bordet. Tycker du inte? Lilla lady. Titta på henne. Den där tjejen, hon löper. Så alla grannhundar är galna. Hon har mens. Hur gör man tillbaka till en gånger? Oj. Trycka på ettan bara. Shit, vad high tech. Klarar hon av att vara själv i 10 sekunder? Ja. Här är då den beryktade kaminen. Så. Och här är det icke-städade bordet. Men fokusera på bordet och inte det som är på. Men kan ju plocka bort lite. Det här är ju... Nej men vänta, det blir 2 i 1 där. För nu är vår artikel här också. Det var ju din artikel. Jag bara råkade vara med på ett foto och en kommentar. Ditt liv är ett nötskal. Vi sökte oss till naturen. Jag är en haj. Är du en haj? Och du är den där lilla fisken. Som simmar bredvid hajen. Och äter slamsorna. Okej. Jag behöver inte jobba så mycket. Men gud vad du går runt i cirklar. Ja, man måste ju liksom få in känslan av bordet. Jag har gjort nya stolar också. Okej, nu kör vi POV. Så här ser det ut när man sitter i det. Där sitter jag. Där sitter Danish. Han har den gamla stolen för att han är för lång för att sitta i våra nyköpta stolar. Okej, Ray Charles, tar vi solglasögonen. I've been running on. Jag försöker inte andas, jag flåsar så högt. Ja, du gör ju det. Okej, jag måste andas. Det har börjat snöa och det blåser väldigt mycket. De är uppe på taket och gör det allra sista för att vi ska kunna besiktiga kaminen imorgon. Fy fan. Ingen livrem, ingenting har de på sig. Jesus. Nu är elden igång, hörni. Vad är det i för något? Jag vet inte. Puta med rum. Ja, hon står här. Kan du inte komma till min famn istället? Watch me. Hörru, kom till min famn. Hur känns det? Det känns skönt. Att det är klart. Hej, gosetroll. Är du pappas gosetroll? Är du stolt? Ja, är du stolt över pappa? Min lilla gosetroll. Du har ändå varit uppe och krigat på vinden. Ja, det var fruktansvärt. Trångt, det är spikar som sticker ner. Man kan inte gå överallt. Glas, ulls, isolering överallt. Så man får över hela kroppen. Krypånker. Nej, det var fruktansvärt. Men nu är det klart. Nu är det klart. Nu är det allt. Nu är vi. Jag var ju där uppe och lyfte ner en vattentank. Av alla saker som stod där uppe. Och det var inte roligt. Jag var där uppe i kanske 20 minuter. Du har ju spenderat x timmar på vinden och på taket. Ja, det har känts i lungorna. Ja, jag förstår det. Det är inte så roligt att vara på taket heller. Kan jag säga. Utan sån här bälte. Vad heter det? Sele. Sele. Bälte. Ja. Nej. Nej, det var ju kul. Men det är värt det. Ja, nu kommer vi äntligen få det varmt. Skönt. Men vi gör ju allt slit för att bygga det drömhemmet vi vill ha. Ja, så är det. Alltså i Stockholm. Man knöt soppåsen, ställde den i dörren. Och så när man gick ut så klämde man över den. För man inte orkar slänga soporna. Det var ju så. Men här, vi går liksom upp och jobbar stenhårt i, jag vet inte. Ja, det kan vara 2 timmar, men det kan vara 12 timmar också. Vad vi känner för. Ja. För det är för oss. Ja, så står det en soppåse här inne som behöver slängas. De är så här, men jag springer ner med soporna bara. Liksom, bara att vi fick ett ryck och gjorde en firepit på en timme. Ja, exakt. Av allt vi behöver göra. Ja.
Den dagen var rolig. Vi gjorde firepit, vi gjorde odlingslådorna, vi höll på med kaminen. 3 grejer samtidigt. Ja, och firepitten tog ju bara, alltså egentligen 2 timmar när vi hade allt. Totaltid. Typ. Totaltid 2 timmar, ja. Åh, vad fint det brinner. Ja, mysigt. Det brinner riktigt bra. Och snart kommer dina kompisar hit. Mina kompisar också. Ja, de är väl det. De ska bli. Ja, ni kände väl kanske inte varandra så väl ännu, men ni är ju kompisar. Ja, det ser vi fram emot. Alltså jag har känt Daniel och Sara sen jag var typ 12. 15 kanske. 15. Jäklar. 23 år. Ja, inte Sara då kanske 23 år. Daniel 23. Hon kom in lite senare i bilden. Coolt. Det är coolt med gamla vänskaper. De ska man vårda. Ja, och de har kört i snöstormen hit. Det är ambitiöst. Jag tror att de är säkert. Jag tror att de är på Coop här i Lesjöfors nu. Göra mycket med, alltså det känns som att det finns, ja. Men Du är helt chockad. Jag behövde en skiva till vinkelslipen. Kom in hit, hitta på golvet. Det finns ju allting, liksom. Men vad är det frågan om? Prepper, hoarder. Jag vet inte. Men det slutar inte här. Kom med. Kolla kesoburken. Det där är den gamla... Den gamla keson. I know. Sorry, chock. Ja.